Ja, jag ber om ursäkt. Jag blev lite exalterad. Jag får återuppta här. Det gick bra i alla fall, faktiskt. Jag har precis fått upp den här rackan. Busen. Vågen visar drygt 2 kilo. Nästan 2,1. Så att jag hade faktiskt ganska rätt. Lägga kniven på plats så man ser här hur stor den här är, så jag inte ljuger. Och ja, det är en stor kniv. Riktigt roligt. Det bara small och han gick rakt på botten. Jag såg inte ens när han sög flugan, så den måste ha varit under vattnet. Det är bara börja yla i bra flugan här, rullen här. Riktigt, riktigt roligt. Och för att tillråga på, eller för att toppa av det här också, så precis sett en rev här i tältet. Ett gobbmyjocke som börjar sjunka. Och för de som känner till gobbmyjocke så har jag precis tagit den i den här tarmen som rinner ner. Det smalnar av i normala fall, men inte nu då. Alldeles inflödet här. Jag skojade med Daniel här innan jag åkte att jag ska gå ner och ta mig en flugöring. För det här brukar det stå faktiskt öringar. På kvällen står det mest harr här, men idag stod det en riktig bamse här. Riktigt roligt, riktigt roligt. Jag har fått en kanonfin öring innan, men den här slår nog fan med allt. Det är den största jag har fått, och framförallt på fluga. Det är sånt som gör att man åker tillbaka år efter år. Kul! Hej så länge!